Hej, vi är i Torskrännan. Här kan man bada och det är fint. Här finns mycket fisk och krabbor och räkor och man har tur. På lite tålamod kan man se en ål. Det finns också tångguider. Så om man vill så kan man smaka på lite tång och åka på tångsafari. Och så